Fan, jag vill bara ta mig in, jag är livet till fest. Se en av sina söner uppnå vad som i hans ögon framstod som en närmast ofattbar social framgång måste ha varit en omskakande upplevelse för honom. Att uppskatta konst är något man lär sig. Jag lärde mig. Det var en del av den nästan totala självomstöpning som jag var tvungen att genomgå för att träda in i en annan värld. Du vill ändå din bild av mig. När du ser med mig ett smile in my face. Tror att skiten kommer lätt. Men jag har så jävla svårt för att hålla mig kvar när det brukar bli hett. Jag väntar på något bättre. Jag väntar på något bättre.